På et gatorn någonstans i Mellansverige stod en flicka spejande efter en bil. Bilen var en amerikan av sista mode. Ja, den hade mycket krom, men annars var den gul. In i bilen satt en pojk med polisonger. Hade lånat farsans jättesnygga åk. Man vet att 400 hästar under huven, ja, det kan lätt föra till en raggarpojkes död. Pojken körde runt kvarteret några gånger innan frågan löd: hej, ska du åka med? Tja, tack, sa flickan ömt, såklart jag ej vill neka. Hon tänkte ej, det här var resan mot sin död. Bilens nos blev vänd på stadens utfartsvägar, och skevans hästar blev på högsta växelkörd. Pojken körde som om han var blivit galen. Jag har lika in i sin och Eva Lenas död. Jag har lika in i sin och Eva Lenas död. Och min färd från Bottenhavet till en plats i Norges land.